Här är Sveriges 10 sämsta kungar och drottningar någonsin. Plats 10, drottning Kristina. Ey, hon hoppade av sitt jobb som drottning för att flytta till Rom och bara festa och vara influencer. Hon var typ första influencer någonsin. Kim Kardashian före Kim Kardashian. 9, Gustav den 9:e Adolf. Den här mannen gav bort Finland i princip. Varför Gurra? Varför? 8, Albrecht av Mecklenburg. Den här mannen var bara trash king. 7, Erik av Pommern. Den här mannen var så dålig som kung att han blev ersatt av sin systerson. Alltså fatta ta delet. 6, Birger Magnusson. Googla vad Birger Magnusson gjorde mot sina bröder. Det där är en riktigt sjuk man. 5, Karl den 12:e. Alltså Carlito var en duktig fältherre, men han var för offensiv alltså. Han sa bara let's go, ratatata, vi kör. Och många dog på grund av det. 4, Christian den 1:e. Broder Christian var så kass som kung att han blev utkastad från Sverige. 3, Karl den 16:e Gustav. Nej jag skojar, han är äkta. Han är riktig king alltså. Nej, på tredje platsen är Erik den 14:e. Det sägs att han mot slutet av sin tid som king blev språngande galen. 2, Karl Knut som bonde.